kom fram. Först ut och faktiskt också premiär för min del i sådana här sammanhang. Jag har jobbat för andra företag och varit på lite aktiekvällar och så, men inte så här stort. Dagen ska alltså börja här i nanokirurgi på molekylnivå. Antikroppar. Lite kort bara om min bakgrund innan jag, så att ni får lite perspektiv på varför jag står här. Jag heter alltså Jörgen Karlsson och min dagliga gärning är egentligen att jag sen drygt 30 år tillbaka jobbar som lärare i företagsekonomi, redovisning på Ekonomihögskolan i Lund. Men de senaste 19 åren så har jag kombinerat det med att ha en fot i näringslivet. 18 år som ansvarig för redovisning och rapportering för det tidigare börsnoterade företaget Aspiro som fanns här i Malmö också, som gick ifrån mobila tjänster till musikstreaming och sen blev uppköpta av amerikaner, kända artister. Sen den 15 november förra året så jobbade jag då på en liten deltidstjänst på Glycorex. Vi ville ha en titel på mig, då blev det IR. Investor Relations ansvarig. Jag jobbar också del med redovisning och rapportering för Glycorex. Jag är inte biokemist, inte medicinare. Håller själv på att lära mig om företaget egentligen väldigt mycket nu, så det finns säkert frågor som ni ställer som jag kan svara på. Men samtidigt har jag lärt mig att det bästa sättet att lära sig någonting, det är att lära ut, det vill säga att berätta för andra. Min enda erfarenhet av transplantationer som det här handlar om, det är att jag har en titanhöft, men den bryr sig inte om blodgrupp, så att det är liksom inget problem i det sammanhanget. Men det här handlar alltså om blod. Det kommer inte bli en massa blodiga bilder däremot, så jag behöver inte varna känsliga tittare och så. Det kommer inte bli en operationsbild. Det blir kanske en bild på en påse blod, men inte värre än så. Men innan Glycorex fanns och innan produkten Glycosorb ABO eller 0, det beror lite grann på var man är i världen, så var det bara möjligt att transplantera organ mellan personer med samma blodgrupp eller från blodgrupp 0 till övriga, och sen kunde man också gå från A och B till AB. Det vill säga, bilden till vänster visar möjliga transplantationsvägar av organ, så att säga, utan Glycorex, utan Glycosorb. Men den här lilla burken, eller kolonn som vi kallar det för, så förändrades förutsättningarna radikalt, därför att då blev det möjligt att egentligen transplantera organ i alla riktningar som vi ser i bilden, ser på bilden till höger. Och det ökar naturligtvis möjligheterna att transplantera, få tillgång till organ. Lite bakom, lite historik. Det här startade 1996 i Lund på Ideon av nuvarande vice vd Kurt Nilsson, docent i biokemi. 2001 så noterades bolaget på NGM Equity. Det är en liten lista, jag tror det är 9 bolag, varav ett bolag ligger på deras OBS-lista. Samtidigt är det samma krav som ett Nasdaq Stockholm företag. Vi har 2 reglerade marknader i Sverige. Det är Nasdaq Stockholm och det är NGM Equity. Det som stör mig som Malmöbo med årskort på stadion är lite, kanske lite grann att det också är AIK fotboll som är noterade på den listan. Men nu går detta ut i direktsändning. Första transplantationen med Glycosorb gjordes också 2001 i Sverige. Och det var en njurtransplantation. Sen följde en period, man kan säga, från 2003 fram till 2011 då den här produkten kom ut i världen, och vi finns ju nu på 4 kontinenter.
någonstans 2013-14 så kan man säga att de nya utvecklingsprojekten kom fram. Det är lite svårt att säga när det egentligen började, men vi brukar sätta någonstans 2013-14 de projekt som jag ska prata lite senare om här, som handlar om universell blodplasma och projekt som handlar om autoimmuna sjukdomar. Det är också så att redan egentligen 2003 tror jag man gjorde den första levertransplantationen med Glycosorb, även om det huvudsakligen handlat om njurar. Men man kan säga att någonstans 2016 och framåt så har det börjat ta lite mer fart kring så att säga andra indikationer än njurar, för det har varit huvudsakligen njurar. Men då kommer lever, hjärta, lungor och så vidare. Nu sista 2017-18 så har vi då sett ett ökat intresse för pediatriska hjärttransplantationer. Det skedde en framgångsrik sådan i London. Det som också har hänt är att vi egentligen har fått lite, att det har blivit någonting med Mexiko, vilket jag återkommer till. Och vi har fått den sista biokompatibilitetsstudien godkänd för universell blodplasma, vilket jag också kommer tillbaka till. Men vad är det då Glycosorb egentligen gör? Jo, en vuxen person har ungefär 3 liter blodplasma i sig. Det är liksom hela ringen här. Den blå delen är antikroppar, proteiner. Det är ungefär 50 gram. Den röda pricken är 1/10 gram. Det är anti-AB-antikropp. Vad Glycosorb gör är att den specifikt tar bort den röda pricken utan att påverka andra antikroppar. Man kan säga att det är lite bull's eye om man tänker på att kasta pil. Vi går in och tar bara den lilla röda. Det finns en del konkurrenter, de gör inte det. De tar bort lite allt möjligt. Men det här är biospecifikt. Vi tar bara bort den röda pricken. En viktig poäng, eller en ytterligare poäng så att säga, utöver det här med att det är liksom det specifika med Glycosorb, det är att den kopplas på befintlig utrustning. Det tar ungefär 1-5 timmar att köra igenom patientens egna blodmassa. Det vill säga man plockar ut blodet ur patienten, kör den genom maskiner som redan finns på plats. Och plockar då bort de här antikropparna från blodplasman som gör det möjligt att ta emot ett organ från en person med en annan blodgrupp än vad man själv har. Det går idag åt ungefär 3 sådana här plastburkar eller 3 kolonner för en behandling. Den kan också köra samtidigt som man gör dialysbehandling. Man kan köra det samtidigt som man har hjärt-lungmaskiner, vilket också gör det möjligt så att säga då att transplantera hjärta och lungor. Produkten har blivit mycket effektivare över tid. I början behövdes det kanske 10 kolonner för en behandling. Idag är vi nere på ungefär 3. Kan det ibland vara färre. För det är naturligtvis så att det går inte bara att köra plasman en gång igenom, utan man måste köra den flera gånger igenom det här så att säga. Eftersom man ju pumpar tillbaka igen och så blir det ju utspätt och så till slut så har man liksom fått bort de här. Och det tar som sagt mellan 1-5 timmar. Det här låter ju fantastiskt, eller hur? För att bäsa det lite grann, trots allt. Alltså, jag tror det genomförs ungefär 120 000 transplantationer i världen. 80 000 av dem är njurar. 32 000 av dem är från levande givare. De flesta av dem är ju inte blodgruppsinkompatibla, om vi uttrycker det så. För att få lite
proportioner på det hela så handlar det främst om, för Glykosorbs del, om transplantationer från levande givare, oftast närstående levande givare. Och tar man inom EU så är ungefär idag 400 av de här blodgruppsinkompatibla. Det vill säga att det är där glykosorben kommer in. Hittills då så har vi genomfört, alltså har det genomförts drygt 3000 transplantationer i världen så här långt. Huvudsakligen så är det njurar från levande närstående givare. Vi ser en gradvis ökning av andra indikationer, hjärta, lungor och så vidare. Men det är ju inga volymer att tala om ännu. Samtidigt så är det så att den här marknaden fanns inte när överhuvudtaget när Glycorex startade. Alltså det genomfördes inga blodgruppsinkompatibla transplantationer, så att säga, i alla fall inte i Europa. Sen är det så att i den här branschen är naturligtvis kliniska resultat fullständigt avgörande. Överlever man inte, så att säga, eller är inte överlevnaden hög, så är det naturligtvis inte en bra produkt. Det har nu genomförts studier som går över 10 år som visar att blodgruppsinkompatibla transplantationer är i princip lika bra som blodgruppskompatibla. Det är egentligen ingen skillnad. Vi har samma överlevnad oavsett. Ur finansiell synvinkel så var ju inte 2017 särskilt lysande. Antalet sålda enheter minskade med 12%. Framförallt nedgång i Tyskland som ju har varit och är vår största marknad. Samtidigt en del positiva tendenser på andra marknader, en del nya kunder, men det räckte inte till för att kompensera för fallet i Tyskland. Det mest positiva tycker jag under framförallt slutet av 2017 och nu i början på 2018, det är ju Mexiko, att det börjar hända saker i Mexiko. I år har så 2 transplantationer genomförts i Mexiko med Glycosorb och det genomförs ungefär 2000 njurtransplantationer från levande givare varje år i Mexiko. Det ger en potential på ungefär 400 blodgruppsinkompatibla, vilket är betydligt större än Tyskland, som ju är vår största kund idag. Det är 4 gånger större än Tyskland. Det finns enskilda centra i Mexiko som gör fler transplantationer än vad man gör i hela Sverige idag. Så att, och det finns ett 20-tal centra i Mexiko. Ser man på omsättningen över tid, och det tycker jag man ska göra, det är meningen att det här företaget drivs, alltså jag är ju huvudsakligen företagsekonom och redovisar, så jag tittar på siffror. Alltså det här drivs ju av omsättning. Och då kan man säga att omsättningen ökar ganska stadigt fram till 2009-10. Sen kom finanskrisen. Och den, i alla fall är det så företaget tolkar det hela, det innebar att det blev mindre resurser till de områden där Glycorex jobbar på. Alltså man satsar mindre på den typen av sjukvård. Och då ser vi liksom den fallande omsättningen. Men det man måste komma ihåg här också när man ser den här bilden, det är att det är faktiskt så att antalet transplantationer har fortsatt öka från 2009 och framåt. Så det är inte antalet transplantationer detta handlar om, utan detta handlar om att det går åt färre såna här kolonner per behandling. Och därför så säljs det färre kolonner. Och det avspeglas alltså också i en lägre omsättning. Och då har företaget så här långt inte sett det möjligt att egentligen kunna höja priset i takt med de minskade volymerna. Så det är ändå en viktig aspekt att det handlar inte bara om finanskriser och minskade resurser på de här områdena, utan också om en effektivare produkt, men där man inte riktigt har kunnat ta ut, så att säga, priset för detta. Och då innebär det också så, och därför jag vill visa omsättning och resultat. Om man liksom tittar på resultat
kurvan över samma tidsperiod så ser man att den följer ganska väl nettoomsättningsutvecklingen. Sen finns det två hack. Det ena är 2011, det andra är 2017. Och den som då har följt det här bolaget lite grann vet att då, det är två tillfällen då vi har gjort stora goodwill-nedskrivningar. Första 2011 och sen tog vi den sista, nu när jag kom in i bolaget, så tog vi den sista goodwill-nedskrivningen 2017. Men samtidigt är det så att det är liksom goda marginaler när man kommer över strecket. Det vill säga när vi har täckt för kostnadsmassa, den omsättning så att säga, som ligger där över, då är det goda marginaler. Det går att sälja mer Glycosorb. Men det finns ju också, och det tycker jag vi ska göra, det gör vi. Och det handlar både om nya marknader, nya indikatorer, eller så att säga att bredda, inte bara njurar. Och det handlar om att inom samma land komma ut på fler kliniker. Men det har ju också kommit en del spin-off-effekter från, som så att säga, bygger på samma tekniska plattform. Den här bilden som vi tog fram till årsredovisningen, delvis ett resultat av att jag har pratat med lite olika människor kring att hur kan vi beskriva det här lite bättre. Den här bilden är både bra och dålig. Den är bra på det viset att den visar de olika steg som finns så att säga, från forskning till någon typ av marknadsintroduktion. Och var vi så att säga, ligger med de olika utvecklingsprojekten respektive naturligtvis Glycosorb-produkten som sådan som ju fortsätter att utvecklas och vidareutvecklas. Men den är dålig därför att den får det hela att se ut som det är en linjär process. Det vill säga att när vi, nu är vi här och så tar vi nästa steg och så tar vi nästa steg. Det är inte riktigt så. Det är väldigt mycket två steg framåt, ett steg bakåt. Och det är inte så att man nödvändigtvis när man till exempel är på interna test att man stannar kvar där, utan då kan det vara så att när man är på interna test så upptäcker man någonting och så får man gå tillbaka till produktutveckling. Alltså, det är inte så linjärt. Men samtidigt så ger det en uppfattning om vad det finns för olika steg. Jag ska också säga det att fylld ruta, det kanske vi skulle haft en liten not i årsredovisningen. Fylld ruta betyder här är vi. Det betyder inte här är vi inte längre, utan här är vi så att säga. Det innebär att det är inte klart, utan här är vi. Min tid börjar rinna iväg. Men jag ska i alla fall prata lite grann om UBP. Universell blodplasma, för det är ju det som ligger så att säga näst på tur. Blod har många olika användningsområden. Problemet med blodplasma då, det är liksom lite grann det omvända jämfört med organdonation. Att där är det så att det som man kan använda till alla, det är AB-plasma. Problemet med det är att det är bara 5% av all blodgivarplasma som är AB inom vår, alltså det är lite olika länder men och runt om i världen, men det finns alltså en brist kan man säga på blodplasma som kan användas utan att jag behöver ta reda på vilken blodgrupp personen som vi ska lämna till har, respektive även när det är planerat så finns det en brist på den typen av plasma. Med samma teknologi som vi plockar bort bullseye igen i samband med transplantationer kan vi också göra på blod. Det innebär att all blodplasma kan användas om man använder Glycosorb-produkten. Vi har en fungerande produkt. Externa valideringen är klar. Klinisk utvärdering, det vill säga handlar om funktion och säkerhet, pågår. Registreringsplaneringen pågår, men processen är också kopplad till att det kommer en ny ISO-standard som vi först vill anpassa vårt kvalitetssystem till. Och vi gör så att säga, registreringen av produkten inom ramen för en ny ISO-standard. Och det är någonting som vi tyvärr inte kan påverka så mycket. Vi har sagt att 2018-19 så ska vi vara ute med det här. Vi kommer inte kunna säga mer exaktare idag.
Därför att detta är processer som vi inte styr över själva. Det är långa ledtider i de här granskningsprocesserna. Vi har ytterligare produkter i röret. Jag kommer inte att kunna säga så mycket om dem nu. Utan till sist bara lite grann om Q1 som ju vi släppte förra onsdagen. Betydligt bättre omsättning än förra året. Faktum är att det är den näst högsta Q1-omsättningen någonsin för företaget. 19% plus jämfört med 2017. Och det beror på ökad försäljning framförallt i Tyskland, Österrike, Indien, Australien. Men egentligen har det ökat på alla marknader. Alla kontinenter ska jag säga. 14,5% fler enheter. 17% fler styck i Tyskland. Och det gav ju också ett litet positivt resultat. Jag tror att jag ska släppa in dig nu, Erik, för jag får inte prata mer. Tack så mycket, Göran. Och så ska jag gå bort till dig här, förstått. Ja, du kan komma hit. Ja. Och ställa dig på krysset så blir kameramannen glad också. Ja. Ja, tack så mycket. Intressant. Jag tänkte först en fråga. Alltså, hur fungerar det med utbildningen av sjukvårdspersonalen när de ska ta till sig den här produkten? För som sagt, ni jobbar ju med att sälja in den. Mm. Hur är responsen från... Ja, alltså det är ju inte... Nu är jag ju som sagt inte medicinare, så jag har inte varit där ute och gjort det. Men i och med att det sätts in på befintlig... Alltså de har ju maskinerna, så det är ju inte särskilt svårt. Det är inte liksom... Det är inte någon främmande sak på det sättet, utan man sätter in den i den typen av maskiner som man redan har idag. Så att det går relativt snabbt och enkelt, vad jag förstår, att så att säga... När man väl har bestämt sig för att använda det så är det liksom inte svårt att göra det. Men det är klart att det måste finnas, och det var det man gjorde i Mexiko nu i höstas, tog fram behandlingsprotokoll och så, så att säga. Okej, så generellt sett så är inte det här en svår produkt att sälja in, kan man säga. Alltså för det krävs inte någonting, utan det redan finns i sjukvården. Ja, alltså problemet är inte liksom att sälja in produkten av det skälet, liksom att det skulle vara något främmande för dem, svar nej. Och så tänker jag även där, alltså, du var inte så mycket inne på det, men det skulle ändå vara intressant att höra liksom, alternativen till era produkter. Alltså, om ni nu får rannsaka sig själva lite, alltså, vad finns där ute som gör motsvarande? Man kan säga att det finns tre alternativ. Det ena är att man kan göra plasmabyte. Och man kan säga att vad man då gör är att man spär ut liksom personens egen plasma. Man tar inte bort... Så att säga de här antikroppen, men man gör en utspädning. Det andra alternativet är det som kallas för proteinkolonner. Alltså det är ju samma, då sätter man i någon mening i samma system så att säga. Det är också kolonner, men det vi jobbar med är ju kolhydrater. Proteinkolonner är alltså ett annat sätt att försöka uppnå samma effekt, nämligen att ta bort anti-AB-kroppar. Problemet med utan att jag då är biokemist som sagt. Men problemet som jag förstår är då att då tar man inte specifikt bara bort den här lilla röda. Man är inte bara i bullseye utan man tar också bort en del av det blåa. Man tar bort en del av det röda men man har också en del både av det röda och det blåa kvar. Så det innebär att man plockar in, man minskar mängden men man plockar inte bort allt. Och det är det som är liksom det specifika med glykosorb. ABO, att den tar bara bort den lilla röda. Sen finns det också det finns ju ett företag som kanske är lite mer känt här, Hansa Medical har jag förstått. Men det är också då så att säga protein, eller det är ju inte någon sån här mördarbakterie har förstått. Men den injiceras, så det är ju liksom en drug, så detta är ju medical device vi jobbar med. Men det är samma sak där, den tar inte bara bort den här lilla röda pricken som glykosorb gör. Men det är, som jag förstår, de alternativ som egentligen finns. Är det någon av de alternativen som är övervägande störst på marknaden? Det vågar jag inte svara på. Det får jag lära mig. Du, vi har fått in en fråga från webbtittarna här nu. En delfråga där var vilka konkurrenter ni har. Det var väl kanske lite det du svarade på här nu. Men vad är de stora riskerna framgent för ert bolag?
Riskerna för vårt bolag, ja, det är naturligtvis att vi inte säljer. Eftersom, som jag sa, det är ju så att säga... Är det en växande marknad den här? Alltså... Ja, alltså, vi har ju fler och fler som behöver... Alltså, om vi tar bara njursidan så ökar ju antalet så att säga, personer med njurproblem som skulle behöva nya njurar. Istället för att gå då i dialys som dessutom är väldigt mycket dyrare i längden. Alltså man skulle spara väldigt mycket pengar om man fick fler organdonationer när det gäller njurar. Så att i den meningen så ökar det. Dessutom är vi ju inte överallt. Det vill säga vi har möjlighet att växa inom andra länder. Vi har möjlighet att växa inom de länder som redan är idag. Så att det handlar ju bara om ut och sälj. Plus naturligtvis de nya produkterna. Som ju, vi tar den här universella blodplasman till skillnad ifrån Glycosorb ABO så är ju det, kan man säga, mer en volymprodukt. Alltså det produceras väl inom EU 1 miljon enheter universell blodplasma. Och det är ju där vi kommer in. Nu ska man inte så att säga, det går inte riktigt att räkna så enkelt på det här. Alltså vad kostar en påse blodplasma? Ja, den kostar 1200 kronor. Vad innebär det för oss? Ja, det är inte riktigt så enkelt. Så att det är liksom vi säljer ju inte blodplasman. Utan vi gör det möjligt att skapa mer universell blodplasma. Och likadant med de här autoimmuna sjukdomarna som också är bullseye. Liksom att man går in och hittar en autokropp och tar bort den. Mm. Ja, jag vet inte om det var svar på frågan. Men... Utförligt om inte annat. Alltså tänkte jag så här, du visade ju en graf på något minskad omsättning här då, eller tidigare. Mm. Men det skulle intressant att höra, du sa att era produkter har blivit mer effektiva. Alltså hur ser intäktsmodellen ut då hos er? Är det per operation helt enkelt? Nej, per kolon. Och vad innebär det om alltså om normalt sett, om man ska genomföra en transplantation så behöver man 3 koloner. Okej. Okay. Och då skickas de med bud. Liksom. Oftast ligger man ju inte jättelänge på dem. Alltså de håller, man kan ha dem liggande ett år. Vi har en retur. Kan de återanvändas? Vi har en returpolicy så att säga. Jag har inte riktigt återanvändas, man kan skicka tillbaka dem så att säga. För om man vill ligga, om man så att säga, inte vill vänta på ett bud så kan ju klinikerna ha några stycken liggande också. Mm. Och de tar inte så stor risk i detta. Men modellen är ett styck. Och sen är det ju... Det finns naturligtvis ett listpris. Men, och vi höjde ju listpriset nu så att säga med 5% i Q1. Vilket ju också påverkar omsättningen. Så det är en kombination som alltid är pris och volym. Och i Q1 så fick vi då båda effekterna så att säga. Både en volymökning ifrån till tidigare eller förra året och en prisökning. Vilket ju gav de här 19% jämfört med Q1 2017. Mm. Vi har fått in en ny webbfråga här. Den är lite tuffare här. Det har inte varit några insiderköp de senaste 2 åren. Och det har inte varit några insiderköp de senaste 2 åren. Kommentar till detta? Det får ni väl fråga insiders. Ja. Man kan säga att det finns ju inte så många insiders om vi uttrycker det så heller. Utan Okay. Det är ju väldigt mycket grundaren och sonen som är vd. Och sen finns det en styrelse naturligtvis. Har vi en publikfråga? Jag ska upprepa den innan och svara på den också som man hör på webben. Frågan lyder helt enkelt om Hansa Medical verkligen är ett alternativ till er. Jag frågar du Kurt Nilsson på Glycorex så säger han ju nej, det är inget alternativ. Men jag vågar inte svara på det. Vi har ju läst en del om Brooklyn har varit så att säga rätt mycket i media. Men det kan hända att den inte är registrerad för godkännande. Har vi en fråga där bak? Om produkten är godkänd för den amerikanska marknaden? Nej.
Varför? Huvudsakligen, ni som har följt det här bolaget ett längre tid vet liksom att det skrevs ganska mycket om USA för några år sedan. Och man höll på med, heter det FDA va? Sen blev det ingenting. Och det är så här att man har ett lite annat system i USA när det gäller donationer. Man har paired donation, ett paired system, det vill säga man parar ihop. Vilket innebär att det finns egentligen inte så stor marknad idag, i alla fall för det här med levande närstående givare. Utan man kopplar ihop så att om du får min djure så får någon annan. Alltså att man kopplar ihop fler människor, inte bara liksom, till exempel föräldrar och barn. Utan man har större kedjor. Och det gör att det är till och med svårt att få kliniska utvärderingar i USA. Så att man kan säga att idag är inte USA särskilt mycket på tapeten överhuvudtaget. Mm. Utan det är andra länder som vi jobbar med. Det är för all den tid vi hade. Jag ser att det är några mer händer där, men då kan man ju haffa dig här utanför lunchen. Ja, jag finns i alla fall fram till lunch och det står, jag har min lilla skylt där som jag har fått som jag ska vara värd vid det bordet där borta, så då kan vi prata mer och lära oss mer. Och jag ser fram emot att lära mig mer om det här bolaget också. Jag är långt ifrån fullärd. Tack så mycket, Jörgen. Lycka till.